Stockholms stadion. En riktigt ljum septemberkväll. 6426 hade tagit plats för att se Djurgården mot IFK Göteborg. Blåvitt då, som man brukar vara på bortaplan i sina rosa och svarta matchställ. Och det där var ju en riktig kanon, och då hade vi hunnit bara en dryg minut in i matchen. Alla hade inte hunnit bänka sig på stadion för att kunna se Jona Toivios frisparkskanon. Något av det finaste mål man har sett på Stockholms stadion under senare år. Det var en riktig rökare, och Erik Dahlin hinner ju knappt reagera när den går ribba in. Detta i den andra matchminuten. Riktig smakstart för Djurgården, som är inne i ett segerstim, senast då i fredags mot Kalmar just på stadion. Men Göteborg pigga framåt och skapade mycket i början. Här såg ju då Hannes Stiller. Adam Johansson passade fram och Stiller prickade målställningen. Och detta i den sjätte minuten. Hände mycket i början av den här matchen. Chanser åt bägge håll och ytterligare målkänning för IFK Göteborg här i den tionde minuten. Lissana fram till Hussein, som springer perfekt och sticker fram foten och bollen i stolpen. Göteborg med två träffar i trevirket under matchens första tio minuter. Jona Toivio var sugen på ytterligare ett mål, och han var nära här i den 28 minuten med den nicken, med fint räddat Erik Dahlin. Den sista riktigt heta chansen i den första halvleken, slutkvarten då mellan 30 och 45. Ingenting i målchansväg. Vi går till den andra halvleken, och den blev händelserik. Här i 48 minuten, Stiller får inte till avslutet där. Padembo Turay står ju rätt i målet och behöver ju inte anstränga sig särskilt mycket. Inlägget från Selakovic, och Stiller avslutet inte helt lyckat. Men här då, Tobias Hussein på passning från Tobias Sauna i brottningsmatch mot målgöraren Toivio. Och Martin Hansson fram med röda kortet, frilägesutvisning. Jona Toivio dessutom straff för IFK Göteborg. Fem minuter in i den andra halvleken. Stefan Selakovic, straffsparks exekutor mot Padembo Turay. Och det var en väldigt säkert slagen straff. Utjämnat, kvitterat, 52 minuten, Selakovic sjunde för säsongen. Och nu började IFK Göteborg med en man mer på planen pressa tillbaka Djurgården. Men blåränderna hade ju en liknande situation i fredags. Med en man mindre så gjorde man ett segermål mot Kalmar. Men IFK Göteborg hade en tyngre offensiv. Här rena mönsteranfallet. Och Hannes Stille kan inte missa den nicken. Och IFK har vänt. 73 minuten är vi framme, och 2-1 till IFK Göteborg. Stillers sjätte för säsongen. Härligt fint förspel Adam Johansson där. Och dessförinnan en fin klack Erik Lund. Där såg vi klacken, och sen Johanssons inlägg och Stillers skalle. Minuten senare så ville hemmapubliken och Djurgårdsspelarna ha en straff. En omdiskuterad situation. Vi ser Rajalaxo här. Och Hjalmar Jonsson kastar sig och får bollen på underarmen. Och så Christer Josef en nick. Vi ska se här på den omdiskuterande situationen. Och där tar bollen på Hjalmar Jonssons armen. Martin Hansson friade och publiken buade. Matchklockan nu på stopptid. IFK hade 2-1 och kunde definitivt säkra tre poängarna. Men vad gör Robin Söder på den fina passningen från Tobias Hussein? Bränner den chansen. Då står matchklockan på 93 minuten. 2-1 till IFK Göteborg. Första seger på Stockholms stadion på 15 år. Blåvitt nu 42 poäng i tabellen på sjätte plats. Djurgården kvar på elfte med 31 poäng.